Tjena vloggen, jag ska göra en liten YouTube-video nu här uppe på Kullaberg på Nimis. Så då kör vi, jag ska klättra upp på berget nu, så nu kommer det bli lite fast forward. Sukiyaki, any sukiyaki you have, many sukiyaki we have Tokyo sukiyaki, Osaka sukiyaki, Yokohama sukiyaki, Nagasaki sukiyaki. Well, what's a Nagasaki sukiyaki? A kind of sukiyaki with a Hirohito hake. I want a Nagasaki sukiyaki. Okie dokie, Nagasaki sukiyaki, no more. Waiter, I'd like a sukiyaki. You like sukiyaki? What kind sukiyaki? Any sukiyaki you've got. Many sukiyaki we've got. Tokyo sukiyaki, Osaka sukiyaki, Yokohama sukiyaki. Well, what's a Yokohama sukiyaki? A kind of sukiyaki with the aizumatsumaki. I want a Yokohama sukiyaki. Okie dokie, Yokohama sukiyaki no more. Waiter, I'd like a sukiyaki. You like sukiyaki? What kind of sukiyaki? Any sukiyaki there is. Many sukiyaki there is. Tokyo sukiyaki, Osaka sukiyaki. Well, what do you mean Osaka sukiyaki? A kind of sukiyaki with the okamutokaki. I want to have Osaka sukiyaki. Okie dokie, Osaka sukiyaki no more. Osaka sukiyaki no more? Waiter, I'd like a sukiyaki. You like sukiyaki? What kind sukiyaki? Any sukiyaki you say. Many sukiyaki we say. Tokyo sukiyaki. Well, what do you mean a Tokyo sukiyaki? A kind of sukiyaki with the Ichihita taki. I want to have a Tokyo sukiyaki. Okie dokie, a Tokyo sukiyaki no more. Waiter, I'd like a sukiyaki. You like sukiyaki? What kind sukiyaki? Any sukiyaki at all? Så ska vi upp på berg. Eller inte ett berg, typ mer en klippa. Och för att finna shots så vi återkommer när vi är där uppe. Tjena vloggen. Då är vi tillbaks. Vi är på väg upp nu. Vi ska upp, lite längre upp. Se det tornet där vi ska stå på. Ska vi dit? Det är jobbigt eller? Nej. Fy, fan vad äckligt. Ja. I'm the king of the world! Akta Elvin. Var? Vi ska hoppa ner. Man behöver bara hoppa överallt. Jag får mig att jag vattar. Ja, det har du. Det här är min ryggsäck. Va? Jag har ingen som passar. Då ses vi när vi är ner, så hej då.
typ det var där med vatten. Ja. Stort hål. Jag tappar kameran några gånger. Vi ska ta oss bort dit. Nu så, häng med. Förlåt. Jag vet dock inte hur vi ska ta oss över här. Jag bara gå in lite och säkra det. Upp. Så ner. Och så. Men nej, riktigt. Jo, jag återkommer nu. Vi har kommit på en väg. Tjena vloggen. Då är vi tillbaka nu. Vi fann ingen annan väg så. Vi ska gå tillbaka nu. Så häng med. Nej, den är inte av nu. Jag säger inte häng med och stänger av. Slutet av vloggen så peace out. Jag vill bara ge lite shout out till min lilla syster. På YouTube heter hon Noelle Utsjäl, precis som fast jag heter Elliot Utsjäl. Det stavas samma, bara att Noelle stavas inte som Elliot. Så ja, det var det riktiga slutet för vloggen så peace out.